So, online. Vi kan skriva lite i Discord. Streamen live. Vi är online. Och så i de här två andra också. Och slutligen Twitter. Så. Jag vet. Hej. Se så att chatten funkar i streamen. Gör den. Play. Okej, varför har ni inget ljud? Properties. Vilken är det? Den är det väl? Så, nu har ni ljud. Tur att jag såg det där. Jag ska välja. Sådär, nu tror jag att allting ska vara. Resume last, guess. Nej, det var det inte. Det här känns mer rätt. Jag vill inte ha guld. De här rackarna. Jag tycker egentligen inte om det där heller. Men jag har inte så mycket till val. Hur långt når man här? Kan jag nå dit? Nej. Nu står det lite här. Hit vill jag ha guld. Nej, fungerar fusket? Ja, det gjorde det. Ja, det kommer guld där, faktiskt.
Vi ska bygga katapulter. Det är båtar som bara står stilla. Ship is ready. Water found, coal found, gold found. This mine is exhausted. Ah. Jag tror inte du behöver bygga någon mer. Båtar, vi har massa båtar. F2 säger vi. Jag tror det var väl speeda på lite. Saved. Yeah. It's mine is exhausted. Att vi har... Ska vi klara oss? Vilket sten har vi? Vi har inte alls för mycket sten heller. Träffar du någon gång? This mine is exhausted. Alltså. Jag hade skjutit på den. Team.
Hon tömmer ut lagret. Found water. This mine is exhausted. There we go. Så det är där borta. Skit är det där. Där har han en katapult på gång.
också. Okej, han når ingenting. His mind is exhausted. Jag är sugen på sten nu faktiskt. Eftersom jag förbrukar mycket katapulter. Jag vet inte riktigt vart målet är, om det är upp hitåt. Skicka ut scouter igen, se om vi lyckas få något. Iron, water, det är en jävla. Och där är det. Frågan om jag inte bara kan... Åh, jag har glömt starta timern. Vi har spelat i 18 minuter. Stream deck. 18 minuter, det är ju precis 4 timmars gränsen. Säg 4. Go. Så. Ja. Ja, tar vi den där så borde vi vinna. Så. Ja. The way is now clear. You have completed this mission. The next chapter. Enter gate. Vi fixade det. Men jag tror på taktiken katapulter tills dess att de är självskyddade med katapulter. Då måste vi anfalla. För misstaget vi gjorde på förra banan vill jag minnas var att vi tog över en byggnad och så hade de en katapult inom range. Och då dog ju mina bästa gubbar bara for no reason. In the wasteland. Oh, hey ho. We are surrounded by nothing but barren wilderness. The edges of this world seem to be either impenetrable mountains or lava flows. It is impossible to keep track of time here. A dim perpetual twilight hangs over everything, and there is neither sunlight nor starlight. What wonders and dangers lies hidden here? Ja. Vi kan börja med inquiry. Här kör vi ett sågverk. Här har vi en woodcutter. Här kör vi en
Barack. Här kör vi en Forester och en Waldkirti till. Försöker vi bara bygga allt vad vi behöver. Laktarhusna. Mill & Bakery vill jag som ändå ha i närheten, men Iron Venter är säkert bra här. Metalworks, Armory, Mint, Brewery. Nätverk av lite allt möjligt här. Barack bara där. Nu ska vi göra Mill & Bakery här också. Jag trycker in allt. Bakery, mill. Det är slaughterhouse då, typ. Någonstans. Det funkar nog sjukt bra. Så det har vi allt. Barracks. Mm.
snakker vi om det der? En, två, tre, fyra och fem. Jag ser inte någonting här. Järn har vi hittat nya. Ja, det var inte så mycket där. Thank you.
Gerani. Ser ut här. Alla mår bra. Ja, min mår inte bra. Men jag tror att... ja, det behöver mer forms i alla fall. Träd man kan hugga ner. Det är min fråga. Thank you.
vet att vi inte har riktigt kollat här. Ser ut med buildings. Det är ingen hunter, inget fishery, inget watchtower guardhouse. Det vet jag inte vad det är. Det har jag inte. Och inte det där heller. Annars har jag ett av varje. Have it all. En woodcutter där mår inte bra. Vart är du på väg med? Vi har förbjudit. Vi har förbjudit pengar. Är du? Water of coal. Inte ut här. Bygga två reserver så att ha några gubbar att träna upp. Hur många donkeys har jag i? Next page. Någon donkeys. Ja, då är det fortfarande en donkey breeder. Speciellt där.
två, tre, fyra, fem. Ja, det var det av guld. Vi sparar. Så kör vi på. Vattna, det är mer forms vi behöver. Har du någonting här? Lyckas ta mig ut här på. Varför tyckte du ingen guld när jag inte vill ha guld? No more stone. Du. Kan du... Precis, du tog upp den där. Vad
vad hittar vi här? Massa kol. Det är en scout här. Med 5. Det går dock inte så långt. Det är typ lite synd. This mine is exhausted. Det var lite iron här borta faktiskt. Det är kol jag behöver. Där har vi.
4 och 5. Ta bort de där. Stone tycker vi om. Till att den var någon annanstans och arbetar. Vilken korg gick det till? Där. Bra. Så går jag ner. Ja, där är också en. Da-da-da! This mine is exhausted. The sons of Nippon in the south have relatives in the north. The relationship with each other appears very friendly. War with one race means war with other. We must consider the prospect of war carefully. Instängd där dock. Hur många quarries har jag? Buildings. Ja, vilken är det? Där 2. Och 2 är tillräckligt för att det inte ska räcka någon. Stonemason. Jag vill ha fler stonemasons. Hur får jag fler stonemasons? Och hur många gruvor har jag? Jag har 6 kolgruvor. 6 kolgruvor och armor utav Metalworks är ändå brist. Thank you.
rotta in lite. Det kan være dumt. Jag skulle vilja ha något stort, fett. Skyddar det där. We have met humans of a much stranger appearance than our Viking shipwright. They call themselves Sons of Nippon. They are short and thin, but only skilled and tenacious. Their strangest feature is their skin color. It is yellow or ochre, and their eyes are just small slits. They act in a friendly manner, although they are unsettling to behold because of their strange appearance. Whist. Jag vill bygga en katapult. Jag lyckas med det. His mind is exhausted. Thank you.
längre också. Jobbar på lite. Faktiskt. Blir bombardade med ett punkt. Attack. Starka eftersom jag hindrat. Ta den där, eller vad var det här?
mycket guld har vi? Ja, vi har en del coins. Kanske få... Släppa lite med de här reglerna. Scouter. Kommer inga scouter. Seriously. Är de döda eller något? Scouts. Nej, han verkar inte finnas längre.
Mina scouter finns inte längre. Watchtower då kanske? Testa och se om vi når mer med den där. Annars så är det en TV om den där. Fråga så vart våra geologer är. Noll scouts. Noll scouts. Vad har hänt med mina scouts? Dog de av något? Hur kan de dö? Så många frågetecken. Hur gör jag nya? Soldater. Det kom ingen hit. Okej. Okay. Gör självmant gör det där. Här bygger vi ett fort. Thank you.
Så det brinner lite. Der er det med en katapult. Så den vil vi nå. Men det vi gjør et lookout tower, vil du si typ fra måna nå. Häftigt då. Här kommer det där då. No more stone. Det syner jeg jo. Oi. Tror du noe viktig, tror jeg. Det kommer ingenting hit i alla fall. Sparar här. Katapult där som vi måste bli av med. Ja, vi verkar kunna göra på här. Det borde bli guld någonstans här. Kan vi tycka. Ja. Förstört mycket nere. Så bygger en till katapult. Här så rensar vi bort lite träd. Vi har inga donkey breeders igen. Jag skulle gärna vilja scouts. Mm.
ute på natten här. Till en katapult här. Jag når inte vad som... Och här är en katapult. Jag vet inte vad som händer med mina scouts. De bara... Finns inte mer. How to create more scouts in Settlers 2. Scout. My guess is you sent to Yulos somewhere far away from the HQ, then raise the flag. And they die. Hur... Jag vet inte. Det kan inte finnas riktigt. Det var någon som sa att de kan dö ifall man tar bort flaggan för tidigt. Så det är väl något sånt jag har gjort då. Jag får helt enkelt leva med mina konsekvenser. Den där når ju där säkert. Sagan är, har jag ingen scout så kan jag alltså inte se in mig. Men jag tror katapulter kan flytta i blindo. Thank you.
Det må være tilrekkelig langt bort fra katapulten der. Så kan jeg nå den der, kanskje. Och så har jag någonting annat. Ja, det där hjälpte ju inte mig. Når du eller når du ikke?
Som hinner först. Ja, nu vet du hur viktigt det är med scouter att hålla dem vid liv. Se till så att de kommer tillbaka. För det här var drygt. No more stone. Flaggor här, jag kan inte ta mig vidare. Ja, då kommer vi här uppe. Bult där. Ett storehouse. Eller? Är det rent av deras... Nej, det är inte så stor alls. Skjuter inte mer än så. Spara. Så. Under attack. Ja.
Jag börjar dock ha ont om soldater. Jag ser inte ens någonting jag kan anfalla riktigt. Ja, den där kan jag anfalla. Den här är ju katapult. Ja, ska vi testa den där då. Som inte vart... Ja, jag kan chansa liksom. Yes. Då ser vi lite mer. Vad vi kan göra. Jag tror det är safe att göra en... ett fortress här. Vi letar. Vi fick mycket scoutat. Alltså en ground där. Ja.
Här har vi en katapult. Den är surrounded by two guards. Och där har vi en också. Så det är fyra vi måste spöa bort. Ja, jag kanske kan göra det där, ja. Sådär. Det är en katapult som kan skjuta bort den här. Det töms lite folk här borta. Det flyttas soldater till bättre behövda ställen. Så jag har 23 guldisar i fortet nu. Fortfarande katapult där. Hur når den där? Här är rångare. Pass på att den når. Så jag skulle kunna testa en katapult där och se om jag når någonting. Jag tror att jag kan bygga där också. Nej, den når ingenting. Det är inte ju någonting där. Ja, det är nog någonting. Är det någon? Ja. Saker och ting brinner i alla fall. Nu har det nog ingenting mer, verkar det som. Du har gjort ditt. Vad är det för byggnad som håller dig uppe? Och dig? Ska vi chansen för anfallen här då? Man katapultar bort också. I have no attack possible. Och här kan vi inte göra något, för vi ser ingenting. Katapulten som försvarar. Kan jag bygga ett watchtower här? Vi testar. Den där kan jag inte nå. Ja, jag når inte något hit eller vad. Åh, dessa träd. Gömmer ni någonting bra? Sen det kommer upp en katapult. Han planterar dock också här. Så att vi får se om den dyker upp. Jag tror jag måste ha en till woodcutter för att hinna med det här.
finns någon... I know. Jag försöker... hitta en dubbel. Jag vet inte om jag har den turen. Så jävla simpla. En till då. Jag tyckte att plantera just här. Nej, jag ser inte att det finns någon dubbel här. Damn it. Okej, vi är här bort två av dem i alla fall. Där är vinsten i alla fall. Så. Tog ett tag. We have found the gateway and occupied it. We can go through it whenever we want. Ja, det dryga där var ju att scouterna försvann, så jag hade ju ingen... inget sätt att scouta in och se vad som fanns. Eller se ens vad jag kunde anfalla, typ. Last day of the fifth year. Rock Carmen suggests there is an island in the southwest. It appears there are large gold deposits there. Okay. Ja. Vi bygger väl upp vårt lilla imperium. Sawmill. Woodcutter. Forester. Woodcutter. Eller vänta nu, vad var det där? Vi får... vi gör sådär. Vi gör en går vi här så länge. Iron melter, metalworks, armory, mint. Brewery.
Oi. Hitta någonstans där vi kan bygga den där då. Båten på också. Mycket träd i vägen här. Found it. Thank you.
Så. Jag har väl typ ett av varje. Fick vara hon på byggas. Ja. Vi har ett av varje nu. Start expedition, tack. Se vad det är vi kan komma åt. Southeast var det väl de sa. Coal, ships ready, water, iron, hydrocyde. Tror de skriker till när den läggs. Ja, nu är den klar. South East sa vi väl. The Vikings have a settlement behind a large mountain range on the east of our island. From the peaks of the mountains, one can see another very large island mass in the northeast. We have not yet found any trace of a gateway, and the prisoners of war claim they know no such thing, but they are poor liars. En, två, tre, fyra, fem. En, två, tre, fyra. Känns det som att det är samma island. Ta ett nytt ställe. Mm.
förstör inte den där flaggan förrän jag är säker på att... No more stone. Lovenera, du har gjort fantastiskt jobb. Där har vi sten. Mars. Där är en ny explosion. Det är bra. Här har vi krig redan. Bygget watchtower, I guess. Jag tar mig inte ut någonstans där. You're under attack. Thank you.
Så, det är ju snart dags för lunch. Så vi kollar bara hur det här går. We're on attack. Så. Så vill jag starta... Ja, vi har en explosion redan. Kör. Nej, där behöver vi inte vara. Is it ready? We are on the tag. Okay, nu har vi tappat den igen. Som. Kör. Ligg. Mycket sten. Thank you.
en murstein. The orbs. Men det kan vi... Vi ska spara här. Spara. Och så sen så tar vi en paus för lunch helt enkelt. Så att jag bryter bara, stänger av streamen här en stund, så kommer vi tillbaka sen efter lunch. Ha det.